Hej mina vänner. Vilken dag. Alltså, nu kommer det att explodera, naturen kan jag säga. Wow, wow, wow. Vi har 16 grader ute nu. Och lite vind och varmt. Wow. Och det har regnat hela natten. Jag har gjort igen en liten helt test. Uh, Ute året sprattlade hela, hela natten på tältet. Det var så skönt. Och vinden blåste sådär. På morgonen slutade det regna. Och sen kommer solen ut. Och nu, jag tror idag, exploderar naturen. Det är jag helt övertygad om. Ja. Detta välkomnar, i princip är det idag onsdag. Välkommen till uh, en Särskilt till Carl Bildt och Jakob Wallenberg. Välkommen ni också. Mm -hmm. um, idag är en underbar dag, tycker jag. Det, det, är, det rullar som det lut, ne, den där rullningsgrejen. Där. Mm. Från Carl Norberg. Det rullar dit det lutar. Med full makt nu. Som eh, innan jag glömmer, alltså jag vet inte så riktigt. Jag har nu fått informationen att Donald Trump är tillbaka på Twitter. Wow! Det är kanske sedan ett tag tillbaka, det vet jag inte så riktigt. Men han är i alla fall tillbaka på Twitter. Mm -hmm. Jag ska, jag har Twitter nu, jag är ja, lite i Twitter-van. <laughs> lite grann så det. Ja. Välkommen uh, en gång till till Internationell Tack att ni tittar och jag tycker att det är um, varje värld en, bemär en bemärkelse. Um, ja, tack så mycket säger jag nu bara så i det blåa. Sen har jag naturligtvis en lapp här också idag. Alltså, äh, ja, en lapp. Men här då, äh, de där nyheterna. Jag skriver bara på dem. Äh, ett stickord eller så. Som exempel, idag äh, var en nyhet. Äh, där med Ukraina och äh, att de får åka mm, gratis kollektivtrafik.

som jag måste bestämma mig. rädda barnen eller kollektivtrafik? Vem kan vara intresserad av att du precis tänker detta nu? Hmm. Nej, ja. Äh, och alltså nu var vi på Svenska nyheter redan. Ursäkta, ursäkta, ursäkta. Hmm. Äh, så det står, här står som exempel, gratis bussbiljett. Står det. Alltså Och Nej, det kommer vi. att läser jag sen. Ja, på baksidan äh, är detta gamla brev som jag skrev. Kopier av detta. Alltså som jag har kopier av alla mina brev som jag skriver. Och äh, det var intressant så vad man skrev för ganska länge sen. Jag vet inte hur länge sen det var. Men äh, då... Äh, kommenterade jag att jag var överraskande upp sammanlagt i ganska många visningar. Så där. Alltså det måste vara kanske för ett halvt år, precis när jag började. Där, därifrån är de där brevkopiorna, den där tiden. Det är intressant. Mycket intressant. Och um, jag tänker på kaffe när jag tänker på andra sidan. Mm. Yes, Välkommen till en intensifiering. Jag sa detta också extra till Jakob och till Kalle, alltså Carl Bildt. Äh, ja, jag vet inte. Äh, igår sa jag det här med Einstein. Äh, att man ska göra detta så enklast som möjligt, men inte enklare. Uh, jag trodde att, alltså inte i tiden utan själva urhändelseförloppet på jorden, så trodde jag att svenskarna är klokare. Lite märkvärdigt. Men äh, förmågan att äh, sätta enkla saker. Alltså typ ett plus ett är två. Äh, och den där enkla saken att man är ganska så överens om på jorden, om man inte går, beger sig i den högre matematik, är väl vi överens om att ett plus ett är två, eller hur? Och den förmågan att se detta, trodde jag, <går> att det går, går snabbare. Det är nu så uppenbarligen allting jag förstår i princip nu inte med så riktigt människorna. Ja, så. Ja, äh, alltså börjar vi med våran... Äh, ...nazi. Naziaffischerning. Plakatering eller affischerning. Mm? Idag med nyheter. Vi hade redan sagt uh, lite grann med Ukraina och gratis bussbiljett och uh, att uh, ni hålla fokus på saken. Så uh, skickar de den där motparten för er, det är Rädda Barnen, in i i arenan också. Och där står de på nu. rädda barnen mot, äh, mot de som har bestämt äh, att de får åka kommunalt gratis. Och äh, de som flyktingar från Ukraina. Vi har ju redan äh, spelat lite grann. Busschaufför träffar ukrainskt äh, för detta prostituerade. Mm. <laughs> ja. Uh, ja, alltså, detta var på svensk tv i princip, detta som hoppade. Jo, sen uh, på tysk tv, det uh, var också som första nyheten, man måste tänka hur tyskarna uppfattar detta. Uh, det var mer re äh, retoriskt och innehållsmässigt mer anspråk i alla fall, tyckte jag. Det schrieb man, das ist svårt überschätzt auf Schwanzländisch, aber in dem den der ungefähr, dass äh, Putin äh, blir mehr und mehr Nazi so typisch, in der Tendenz. In Deutsch Putin zunehmend Narzisst Okay, da habe ich nicht richtig, muss ich ob Narzisst oder Nazi Tyst, alltså med nazi. Wow! Okej, jag tror what som helst i princip. <laughs> Okej, okay. wow. Det var intressant. Det, det står på min Facebook-sida och twittrat har jag gjort detta också. Och, och Twitter det är verkligen så, som en fågel. Super, super. Man får sådana... Jag är ja, uh, mm, ja, på på, som jag sa igår också, på väg att hitta den där sounden från, från Twitter. Mm. Ni kanske tänker nu annorlunda också, va? De där fåglarna, det är ju skönt. Nu i våren, alla twittrar. Vi måste väl också twittra? Twittrar. Fåglarna twittrar som fan nu, här överallt. Man kan nästan alltså inte mer sova. Så mycket twittrar de. Wow, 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 wow! Mm. Ja, also Putin zunehmend äh, Narzisst ist nur woger ja inter mehr sagen und Ding mehr. Für der inter wird oh ne kommt halt molen. Oh der blieb merkt hier alle hören. Äh, äh, nur wird ja inter mehr was tust ein äh, Narzisst ist also von äh, von den der Spiegel titternde Wahrze. Äh, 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 Ella Nazi, den der mit den der Schäge tiefram. Måste jag först titta? Intressant. Tycker jag att det är intressant? Därför vågar jag inte mer säga någonting till detta. Kanuberg, uh, Ja. Um, Trump. Tror jag. Har jag därifrån. Att han är tillbaka på Twitter. Det har jag också redan sagt. Va? Men mycket Twitter, Twitter. Det är som fåglarna ute. Jag vet inte. Jag kanske gör imorgon ute i twittrandet av fåglarna. Wow, vilken idé! Okej, okay. imorgon sätter jag mig, om det är likadant väder, ute här uppe och, och gör min video med fågeltwitter. Mm. Det där, det hörs säkert här med den där konstiga mikrofonen. Den andra mikrofonvarianten. Vi har två, vink, tre mikrofonvarianten. Och Fortfarande står jag här med den där datorn. Men det där är kanske grejen med saken. Imorgon gör jag en mega twittergrej, okej? Okay? En Twitter-grej i, i det real life. Hm? Wow! Jag twittrar utan att jag twittrar. Uh -huh. Alltså jag twittrar utan att jag använder internet-tjänsten Twitter. Men jag twittrar i alla fall. Wow! Uh, ja. Ni kanske tror, tror ni att jag är lite galen. Men jag har extremt extrem bra humör. För att jag trodde att hänga med natten ihop för att det var så varmt. Idag känner jag, idag känner jag den, den muskulösa och kroppsliga vårankomsten. Alltså inte den där vårankomsten där med att tänka fritt. Vårankomsten utan den riktiga, den riktiga reala vårankomsten. Oh, man, man ser hur det exploderar. Also jag ser nästan hur gräset växer. Alltså det är otroligt. Vi måste... Äh, vi har ganska mycket gräs. Vi måste hantera, hantera själva gräsklippningssituationen. Om det går vidare så, så försvinner vi i det gröna. Och ingen mer se oss. Och vi måste leta efter bebisen så att man letar svamp efter bebisen. Mm. Yes! Ni känner va? Idag är det ingenting mer att säga tror jag. Vill jag inte heller. 13 minuter. Nej, alltså det finns naturligtvis alltid någonting att säga. Men jag vill ut nu faktiskt. Ut i naturen. Det är mycket, mycket skönt. Mm. Imorgon twittrar jag. Twittrar jag? Precis. Kommer jag med Twitter? Med fågeltwitter? In real? Jag hoppas att, Bara om det ösregnar. Eller när det riktigt regnar på morgonen. Då är de tystare. Eller? Fåglarna? När det riktigt regnar. Kanske jag vill att det regnar. Då hör man ju det Om de riktigt... Är de inte så aktiva? Då sitter de och blir blöt och så i träden. Ja, oh. Twitter. Alltså helt vansinnigt. Ett stort grattis till den som har, som har uh, nämnt eller har kallat denna tjänsten som Twitter. Wow. Mm. Okej. Okay. Hej då, chip, chip.